Vänsterpartiet, eller tvingat mig att lämna Vänsterpartiet här, går just väldigt mycket mer än jag var med i Vänsterpartiet, för att inget hindrar mig att stå upp och stå till för medborgarna och väljarnas tjänst. Ni kan alla som vill veta vad en riksdagsledamot säger och gör i riksdagen. Man kan faktiskt gå in i riksdagens hemsida, eller så ringer man till riksdagsförvaltningen och det finns protokoll på allt. Så jag är mycket det, alltså det kan inte vara många människor vi kan fråga och fylla upp den här kyrkan med. Faktiskt kom jag överens tillsammans med de 8 partierna att 55 riksdagsledamöter och jag har närvarit varje gång. De gånger jag har inte varit på plats, då har jag varit sjuk och skrivit mig. Så jag har till exempel skrivit budgetmotion, jag har skrivit massor med enskilda motioner, massor med interpellationer om hedersfrågor, om barnäktenskap, om skolkontroller, om till exempel gilträtter, om marknadshyror, om internationella frågor, om barnäktenskap. Och jag har faktiskt Jag har jobbat väldigt mycket på sådana frågor. Många andra nildar någonsin i Sverige. Det vet jag. Okay. Men Aline, det är bra. Då har du klargjort det. Du har arbetat i riksdagen. Även sen du inte längre tillhör Vänsterpartiet. Men den här lyssnaren som ringde in. Hon har inte varit godkänd av Vänsterpartiet. Hon tycker att lämnar man det parti som man har blivit invald för, då ska man inte heller behålla sin riksdagsplats. Vad tycker du om